Det har varit och är en turbulent period i svensk politik. Den senaste väljarbarometern från Novus som gjorts på uppdrag av TV4-nyheterna visar att Moderaterna är på frammarsch och ökar med 2,5 procentenheter och ligger därmed lite över valresultatet från 2014. I mätningen backar Sverigedemokraterna med 1,7 och är inte längre näst största parti i opinionen. Socialdemokraterna backar något och ligger kvar på nivåer som partiet inte upplevt sedan Håkan Juholts tid som partiledare. Ser man till de traditionella blocken är alliansen större än de rödgröna, men KD hamnar under 4% i mätningen. Moderaterna ökar, vad beror det här på? Anna Kinberg Batra har ju lagt fram förslag om bättre ordning i ekonomin, om att Sverige behöver en tillfällig flyktingpaus och så här, vi måste ta tag i integrationen. Jag tror att väljarna uppskattar det. Moderaternas uppgång är statistiskt säkerställd. Om vi borrar ner oss i siffrorna så ser vi att Moderaterna är största parti i ålderskategorierna 18-49 år. Socialdemokraterna är störst bland 50-plussarna men gör totalt sett en ny, mycket svag notering. Vi måste som parti och framförallt måste regeringen bli ännu bättre på att berätta om de framsteg som sker i Sverige. Men det har varit ett utmanande år så att vi ska bli bättre på det. Vill du ha ett nyval? Vi är i ett läge nu där jag är glad över att Moderaterna och alliansen växer. Men när det gäller frågan om en gemensam alliansbudget så har vi sagt att det vill vi göra senast 2018 och blir det tidigare så återkommer vi om det. Novus intervjuade drygt 3000 personer för mätningen. Ja, Ulf, varför ökar Moderaterna? Väljarna har tröttnat på den här regeringen. Tidigare har Sverigedemokraterna fångat upp nästan alla missnöjda väljare. Men nu när Moderaterna har skärpt sin flyktingpolitik, tagit avstånd från det Fredrik Reinfeldt stod för, så kan Moderaterna fånga upp fler missnöjda. Och som vi hörde är de alltså på god väg att bli Sveriges största parti, men ändå är ännu inte på allvar beredda att försöka störta regeringen.